Hej allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag är det fredag och det är dags för en ny Hele-vlog igen. Just nu precis kommit fram till Bolleby till mina föräldrar och jag ska vara här idag. Vi ska filma lite för våran sån här Gör det själv-kanal, tänkte vi. Sen efter det så ska jag åka och hämta Anders från jobbet och så ska vi hämta upp Theo. Och sen ska vi bara... Alltså det blir en ganska lugn dag idag. Det är inte så mycket planerat egentligen. Klockan är just nu 7:15. Så, men ni får hänga med under dagen helt enkelt. Då var det dags att åka hem. Nu är klockan 11:30 ungefär, så jag hinner hem. Ja, jag är väl hemma vid 2 ungefär skulle jag tro. Och så ska jag hämta Anders på jobbet klockan 4. Så jag hinner vara hemma en liten stund. Jag har med mig ett kul paket hem som vi ska öppna sen faktiskt. Med lite nya skor. Så nu kör vi hem. Då var jag hemma. Så nu ska jag ta och öppna ett av paketen jag har med mig hem. Det andra paketet väntar jag med att öppna tills... Oj. Jag ska se vad jag får med mig. Oj. Och jag får med mig allting här. Tills 10 är hemma. Det är lite skor till 10 nämligen. Och han... han älskar skor i alla fall. Gud, jag är inte bra på att göra flera saker samtidigt. Känner jag nu. Så där, det blir ju faktiskt lite bättre i alla fall. Vi tar och öppnar det här. Som sagt, alltså min hårfärg. Alltså jag älskade mitt lila hår som jag hade. Men som ni ser. Jag vet inte om det syns. Det är på väg ur i alla fall. Det är slingor som är liksom. Där det inte är lila längre då. Så tänkte jag att jag vill färga om det igen. Jag vill fortfarande ha typ lila hår. Men dels så vill jag att det ska hålla längre. Och dels så vill jag ha det lite roligare så att det händer någonting, så att det blir lite mer liv i. Så att det jag har köpt här är en ny blekning. För dels så vill jag bleka ur, få bort det här sista lila som är kvar och även ljusa upp det lite. Göra övergången lite snyggare än vad jag lyckades med sist. Och sen har jag faktiskt köpt lite färger här. Ska vi se, vilka ska vi börja med då? Vi kan ta den här först. Det är alla är Manic Panic. Den här heter Rockabilly Blue. Det är en alltså knallblå färg är det. Så den ska vi ha. Nästa är Deep Purple Dream. En mörk lila. Och sen har vi Mystic Heather. Det är lite mer ljusare, lite mer åt det rosa hållet liksom. Jag föredrar kall lila färg, varken för blå eller för rosa. Jag kommer att filma när jag färgar, men det kommer att vara en egen video. Hej Theo! Vill du titta på vattnet? Ja. För titta på vattnet en annan dag Theo. Vi ska åka hem nu. Ja, vi måste hem och laga mat. Ja, vi ska hem och laga mat nu Theo. Ja. Vi ska få någonting att dricka när vi kommer hem också. Lite mat och oss. Vad sa du? Du säger det ja. Mamma sa det. Var det mamma som sa det? Jag hade ont. Jag vill fjorsa på dagen. På kepsen. Plåster på kepsen? Ja, och där. Och på handen? Ja. Ja, vi får se sen när vi kommer hem till er. Vi kan inte sätta plåster på kepsen. Så blir jag arg. Har vi insett sådana? Ja. Jaha. Sådana. Tofflor, sandaler. Ja, då igen. Det är till pappa. Ja, de är så jättestora. Mamma kan ta dem. Sådana till pappa. Ja, det var också till pappa. Ska vi lägga dem här då? Lägger dem där. Du, inte. Ja. Kunde jag ha till 10? Till 10, ja. Ja. Ska vi öppna dem? Ja. De här är ju oj. Nej, det får vi väl hoppas att de inte gör. Bort. Det där var precis som har gått där. Ja! Nej, det ser ut som att det kan ha vattenflis. Vad vill du ha på mackan till? Vill du ha ägg på mackan? Ja. Vill du ha ägg? Mm. Jag vill inte dela. Nej, jag behöver inte dela den. Men du får vara försiktig när du äter, okej? Okay? Ja. Mm. Är det Pepsi-kaffe där i? Ja. Ja, vad ska du med det då? Till jobbet. Är jobbet där inne? Ja. Alltså vad jobbar du med där inne då? Godis. Jobbar du med godis? Ja. Alltså. Vad jobbar du med då? Jobbar du med att göra godis? Eller jobbar du med att äta godis kanske? Ja. Ja. Vilket drömjobb du har. Var är godiset då? Där. Bakom tältet. Är det bakom tältet? Ja. Ska vi titta? Där. Där! Nej men, jag ser bara massa dammråttor där bakom. Har du druckit upp allt i kaffe nu så du är pigg och glad? Ja. Där. Gör så här då. Så, titta. Så. Ska vi ta och plocka fram lite kläder? Ja. Mhm. Ska ligga där i. Där, sådana ska vi ha. Sådana ska du få sätta fast på din cykel som var hemma. En. Nej, du får två. Den får du lägga tillbaka här. Kom, då går vi upp och betala. Nu ska vi till kassan till. Inte, så, nu sätter jag dig. Så där till jag. Vill du ha den rosa skeden? Ja. Ville du visa mig någonting? Mm. Vad ville du visa för någonting då? Jobbet. Jobbet? Ja. Det är jobbet. Är det här inne du jobbar? Ja. Okej. Dricker du kaffe på jobbet? Dricker Pepsi på jobbet. Dricker du Pepsi på jobbet? Ja. Va? Vad busigt. Oj, nämen. Ja, du gjorde en kullerbytta. Det var ingen dålig kullerbytta. Du blir inte så dålig. Dålig? Nej. Nej. Ska du dricka Pepsi och sen göra en kullerbytta? Ja. Okej. Nämen. Lite bara? Ja. Jaha. Kan vi byta? Så, nu ser du dig själv. Vem är det där? Tio. Det är Tio, ja. Oj, där kommer boven också, vill vara med. Jag är med ljudet. Hur gör ljudet? Ja. Ja, men det är inget ljud. Den spelar in ljud. Nej. Jo. Den visar ju vad du gör just nu. Nej. Jo. Nej. Hej. Nej. Hej. Ja, du ska få 2 festisar. Ja. Och päron. Ja, päron, ja. Ja, och apelsin. Och apelsin. Apelsin och päron. Ja, ja. Vart är vi på väg någonstans, Theo? Mormor. Mormor, ja. Mormor och morfar. Mormor och morfar. Ja. Det är tävling nu. Ja, det är tävling.